Innan vi börjar vill jag bara säga att det är Antons sista gången ni kan vara med i den här giveawayen på HypeX Cloud 2 headset. Så det enda ni måste göra för att vara med i giveawayen är att gilla den här videon, skriv en kommentar och var en prenumerant på min kanal. Med vi börjar med videon. Mitt hår. Jag ber om ursäkt för mitt hår. Yes. Tjena, min namn är Stråmen och idag ska man en liten av en speciell video, man kan säga så. Det här börjar hända nu varje månad känns det som. Så idag tänkte vi bygga en ännu mer extrem dator sedan förra videon. Och den här datorn kommer kosta över 30 000 kronor, mer mot 31 000. Så, wow. Det här är sista gången jag kommer bygga, inte sista gången, det här kommer vara sista gången på ett bra tag ifall där jag bygger en riktigt grym dator. Jag kommer bygga mer nu budgetdatorer för jag vet att ni vill se det. Så det här är sista gången på länge för jag kommer bygga en riktigt, riktigt dyr dator. Men det här videon är i samarbete med HyperX, Coolmaster, det här MSI och CableMod. Jag tänkte berätta upp lite delarna snabbt vi har valt, alltså de företag som skickade till mig och sånt där. Och ja, det vi fick från MSI var GTX 1080 Ti. Vi fick också ett Z270 Gaming M7 modikort. Och sen för Coolmaster fick vi 285 Power Supply modulärt. Vi fick också deras Master Case 5, Master Case Maker 5 heter det, förlåt. Och sen fick vi också deras Master Liquid 240 som är faktiskt väldigt bra för priset. Den kostar bara 900 kronor. Så den borde ni verkligen kolla på om ni ska köpa vattenkyl. Och sen från HyperX fick vi två grejer också. Och det var 32 gig av deras Predator RAM som är bara insane. Och sen det sjukaste i den här datorn enligt mig i fall, det är att de skickar ut deras M2 PCI SSD på 960 gig. Den där SSD:n kostar 6000 kronor som är bara, oh my god, den är så jäkla snabb och insane. Den är oh, helvete bra. Och sen från CableMod fick vi lite röda kablar och lite LEDs. Så det är delarna vi har valt. Vi har också en i7-7700K. Men den här videon kommer göra lite annorlunda än de andra byggvideosna. Jag kommer mer prata om lite hur man bygger datorn. Inte riktigt detaljerad guide. Men om ni vill ha en detaljerad guide så är det bara gilla videon. Skriv en kommentar så kommer jag antagligen göra det i framtiden. Men ja, jag tänker bara prata lite snabbt vad jag gör medan jag bygger den. Så vi kan börja direkt. Så det första jag brukar göra när jag bygger en dator är att ta ut det modkortet från lådan, obviously. Och sen så brukar jag sätta den på lådan och sen börja installera direkt CPUn. För det är det jag tycker är, ja, det drar på mina nerver mest att installera en CPU. För du vet, om man fuckar upp det så har man typ fuckat upp allting. Så ja, men helt det du gör, dra upp den här lilla armen och sen så lägger du in CPUn där. Det brukar vara mest att du kollar triangeln och sånt där och matchar upp den sånt där. Det finns videos på det, ni kan kolla på det. Som sagt, det skulle jag nämna i min detaljerade guide. Sen bara släpper in den där väldigt försiktigt och sen drar du ner armen igen och där har vi installerat CPUn. Samma för RAM-minnet typ ungefär, det är man drar upp de här spakarna och sen så kolla upp om de matchar. Det finns bara ett sätt du kan sätta in RAM-minnet och sen trycker du ner med båda händerna samtidigt och där har du installerat RAM-minnet. Och gör samma sak för alla RAM-minnen du har. Sätt dock inte alla bredvid varandra som jag gjorde, bara om du har fyra exakt. Annars brukar det vara varannan typ om du har två stycken. Men kolla upp i din manual för modkortet, det är olika falla. Så nu är vi klara faktiskt på modkortet utanför chassit. Om du hade luftkylare skulle du såklart ut lite mer, men vi har vattenkylare. Och sen så öppnar vi upp chassit då. I chassit då så tänkte jag att vi skulle bara, du vet, sätta in alla standoffs och sånt där. Alltså standoffs för där man skruvar in modkortet sen. Och sen ska vi också installera då IO-skölden, ska så. Och den helt bara trycker in där i baksidan och så är den klar. Och sen har vi gjort det så bara, du vet, sätter in modkortet där, skruvar in allting och då har vi installerat modkortet i chassit. Det jag brukar sen om jag har vattenkylare är att installera vattenkylare. Så det första vi kan göra är att leta upp vart vi vill ha den här vattenkylaren. Skruva ut lite grejer från chassit som inte behövde för bättre airflow och sånt där, så det ska bli bättre med det. Jag tänkte, min första plan var att ha den på sidan. Alltså slangarna räckte inte lika långt. Det skulle vara väldigt mycket, det skulle vara problem att ha den på sidan där. Så det fick bli uppe i toppen som var väldigt bra i alla fall. Så bara hittade var man skulle installera den, skruva in den, skruva in fläktarna, satte in den igen, satte på min backplate och sen satte på kylpastan på CPUn som du borde göra ungefär som ett riskorn. Om det är för stort så kan det bli problem att det kommer ut på modkortet, förstör modkortet. Gör det för litet så kan det överhettas och förstörs. Så ett riskorn i mitten borde vara bra. Sen helt bara skruva in den där, din kylare, och så är den klar. Klart måste också sätta in lite sladdar i modkortet, men jag tänker inte ta upp det riktigt här. Men efter det så har vi installerat CPUn,
klar, är helt klar nu. Vi har Shader och allting på. Jag glömde berätta hur man installerar ett nätadgat. Så helt enkelt gör att du poppar in den här på baksidan och sen bara helt skruva in den. Det är jätteenkelt och det finns verkligen ingenting att prata om här. Det är superenkelt. Men vi fortsätter. Det andra jag brukar göra är installera ett grafikkort och ett sånt där. Och det är väldigt enkelt. Ta ut de här metallbitarna på sidan. Om du gjort det så helt... du öppnar upp en liten skydd som finns på modkortet i PCIe-slotten. Och sen är det helt enkelt bara att typ trycka in modkortet där. Och tills du hör ett litet klick. Och då är det klart. Samma sak för min SSD. Det är exakt samma princip där. Men ni kommer antagligen inte installera en SSD så här. För de här SSD:n är väldigt dyra. De flesta har SATA-kablar och sånt där. Men ja, det är så jag installerar den SSD:n. Exakt samma princip. Och ja, då är vi faktiskt klara med själva byggandet. Så det vi ska göra nu är att dra kablar. Så den stora 24-pinsladden sätter du in här i höger sida. Och du drar in ett så här lite klick. Samma sak med grafikkortkablarna. De hörde inte lite klick på fast du höll någonting. Och för mig var det 2 8-pins. Oftast brukar det vara mer typ 4-pinsladdar. Fast det här är ett väldigt kraftigt grafikkort. Bara sätt in det där och så är det klar med det. Och högst upp har vi också för CPU och sånt där. Och där sätter in en 4-pinsladd. Och där sätter in en 8-pin, förlåt jag sa fel innan, 8-pinsladd. Och sen så finns det också för mig en extra 4-pin connector där. Fast jag hade ingen 4-pin så jag kunde inte koppla in den där. Den där var mer för överklockning så det spelar ingen riktig roll för mig just nu. Jag kan inte överklocka jättebra på detta modbord just nu, men okej. Efter det så är det bara finslipa dina kablar och sen är det faktiskt klar och datorn är helt klar. Såklart måste fixa lite mer saker som jag inte nämnde. Men jag sa att det här ska vara en snabb guide, om jag säger så. Det ska inte vara riktigt en detaljerad guide för jag har inte teamet just nu. Men om ni har en riktigt detaljerad guide så är det bara att skriva i kommentarerna så kommer jag antagligen göra det. Men det här är datorn då och jag blev väldigt nöjd med den. Absolut min favoritdator, det här är min absolut favoritdator jag någonsin har byggt. Jag tycker den blir väldigt fint med det här blå-röda temat jag valde. Det är väldigt unikt och jag tycker det är väldigt coolt. Jag satt också in en liten pop vinyl figur där för det skulle vara så coolt. Det skulle se lite coolt ut. Jag vet att många kanske känner, Airflow då. Det påverkar inte mycket Airflow. Ni kan kolla Line Tech Tips video här. De har gjort en guide hur mycket vet, saker som är i vägen påverkar Airflow. Och det påverkar inte mycket alls. Så det borde inte vara något problem alls. Men datorn funkar väldigt bra och jag har absolut inga problem med den. Några benchmarksvideor är här. Jag hade inte tid att benchmarka mycket för den här videon måste komma ut snabbt. Så tyvärr. Jag hade inte heller tid att överklocka så hände någonting för det heller. Men jag vill bara visa en cool dator egentligen i den här videon. Och jag tycker jag lyckades. Jag vet att många rekommenderar varför bygger du så många dyra datorer. För mig är det bara jag har en techkanal. Jag gillar bygga datorer. Och om jag har en chans att bygga en till dator då tar jag den. Den här datorn kommer jag direkt använda på grund av att jag kommer antagligen montera ner den om en vecka typ och du vet, lägga in delarna i mitt förråd igen och använda den för andra grejer. Så ja, så det är bara så det är. Men det är en väldigt bra dator. Jag kommer antagligen spela någonting med den, men inte mycket. Och ja, jag kommer antagligen använda delarna då igen för någon annan byggvideo. Men ja, jag upprepar mig själv märker jag nu. Nästa byggvideo kommer antagligen vara på en dator som är ungefär vid 8-10 000 kronor. Någonting som mer vet, normala folk kan köpa. Så här, inte typ de som är snuskigt rika. Tack igen MSI, HyperX, Coolmaster och CableMod för att ni skickade ut alla delar. Riktigt snällt att ni gjorde det. Men jag tror allt för den här videon. Tack för att ni kollade den här lilla videon. Vill ni ha mer videos där jag visar mer guider hur man bygger datorer? Skriv också det snälla. Jag vill verkligen veta om ni vill ha det eller inte. Men vi ses i nästa video. Hej då.